God morgon allihop. Nu hoppas jag att det här fungerar som det ska. Vi ligger live och jag sköter hela den här sanningen alldeles själv. Så att om det är några tekniska problem så får ni prata med mig i kommentarsfältet. Jag kommer att titta i chatten. Nu tar vi och rullar igång intro. Hej allihop, det är lördag morgon, klockan är 8, jag är live tillsammans med er och hoppas kunna svara på frågor från kommentarsfältet. Det har ju varit en väldigt turbulent, eller ska man säga intensiv vår för mig. Från den fantastiska marknadsföringen som jag fick från vår koleriska oppositionsledare hela vägen till den senaste veckans livestream. Som slutade med en helikoptersensation och de mediala reaktionerna på detta. Normalt sett så gör jag ju en krönika varje lördagsmorgon, men den här veckan så ersätter vi alltså krönikan med den här livesändningen. Och det gör jag av flera olika anledningar, dels för att jag tycker att det är så roligt att få ha interaktion direkt med er och brukar försöka göra det i en sån här chatt-livesändning en till två gånger varje år. Och dels för att jag inte har hunnit göra en hel veckokrönika samtidigt som vi har spelat in den nya TV-programmet 100%. Och det programmet och mycket annat ska vi prata lite grann mer om idag. Nu ska jag ta en titt i kommentarsfältet. Se om det finns några frågor här. Oj, vad mycket ni skriver. Jättekul. Ja, av förklarliga skäl så är det många som talar om gängkriminaliteten och jag tror att vi är många som talar på väldigt stort allvar den fasansfulla situationen som inträffade så häromdagen när en 39-årig pappa blev mördad av gängkriminella. Nu vet jag att två kompisar till mig, både Hanif Bali och Mustafa Panshiri, har satt igång mycket lovvärda insamlingar till familjen som drabbats av det här fruktansvärda dådet. Jag uppmanar er alla att gå in där och skänka en slant. Jag har inte hunnit göra det själv än för jag har jobbat hela tiden, men jag ska också göra det. Det tycker jag man ska göra och vill gärna uppmana er till det. Så... tack så mycket. Niklas skickar en liten donation. Jättetrevligt. Ska vi se om det finns några identifierbara frågor. Vad var grejen med slutet på 100% senast? Jo, men det kan vi ta. Vi kan ju börja i den änden. Jag kan förresten, kan ni som tittar på det här skriva ja eller att det funkar om ni hör ljud och bild bra, så att jag kan se det, för jag vet inte hur det här ser ut när det går ut, utan jag sitter och ser bara er i chatt här och sen så har jag en massa annan utrustning för att styra själva sändningen. Så att om ni tycker att det här funkar bra så får ni gärna hojta, så vet jag det. Jag tänkte, ja, här kommer det, okej, ja, jättebra, bra, då kan jag köra på det. Jo, det lustiga slutet på vår livesändning 100%. Det kan jag ju kommentera. Det var nämligen ganska oplanerat hur det där skulle gå till. 100% är ju mitt nya intervjuformat som går här på kanalen, som är en större produktion som produceras av exekutiv producent som heter Marie Söderqvist. Och vi är ett helt team, vi är en liten redaktion som gör det här. Det är ett stort program som kräver att det är många som är med och arbetar. För att göra det. Och jag blev uppringd av EU-parlamentarikern Sara Skyttedal, före detta kristdemokraten. Där hon frågade om jag ville vara först ut att göra en intervju med henne angående hennes nya initiativ. Så att efter att vi diskuterade det här på redaktionen så bestämde vi oss för att tacka ja till det. För vi tänkte att det har högt nyhetsvärde, det gäller politik, det är intressant att lyssna på. Men det man ska ha klart för sig också att vi valde och ville understryka att vi är ju inte kopplade till Sara Skyttedals och, som vi nu vet, Jan Emanuels initiativ. Utan det här gjorde vi som en ren mediegrej. Vi var intresserade av att föra samtalet med dem.
Och det gjorde vi med en liten disclaimer i början där vi förklarade det. Och sen så hade vi samtalet. Och Sara och Jan Emanuel hade ju bjudit in folk och vänner och en massa journalister. Vi har ju öppet publik i de här programmen. Och det kan ni passa på också, ni som tittar här. Ni kan alltså anmäla er till publik på de kvarvarande programmen. För att nu på måndag och tisdag så kommer vi att spela in inte mindre än 4 stycken nya program. På måndagen så är det både en Europa-special när Alice Teodorescu, Thomas Tobé och Anna-Maria Corazza Bildt kommer till studion för att prata om EU, sin kandidatur och en massa andra spännande grejer. Sedan på eftermiddagen klockan 4 så intervjuar vi Gunnar Strömmer, justitieminister, tillsammans med Lisa Dos Santos om brott, straff och gängkriminalitet, vilket är synnerligen aktuellt givet den rådande situationen. På tisdagen så intervjuar vi Johan Persson, Liberalernas partiledare, tillsammans med Anna-Karin Wyndhamn och Vesna Prekopic, som har skrivit en bok som heter Brottsplats skola, där vi pratar om kaoset i svensk skola och hur man kan återupprätta disciplin, som kanske är något av ett fult ord i Sverige. Och sist men absolut inte minst så har vi självaste finansminister Elisabeth Svantesson i studion, som kommer tillsammans med Benjamin Dosa att tala om klassresor och hur det är att komma från enkla förhållanden och sedan röra sig framåt och förhoppningsvis uppåt i samhället. Alla de här har jag lagt ut i sociala medier. Jag tror inte de ligger i kommentarsfältet än på den här videon, men när ni ser det här i efterhand så kommer de att vara där, för jag ska lägga in dem där också. Med allt det sagt så ska jag förklara varför slutet blir lite konstigt. Det var nämligen att när livesändningen där jag intervjuade Sara Skyttedal och Jan Emanuel Johansson var över, så ville de inte ge vidare frågor. De ville spara den informationen till en presskonferens som de skulle ha efterföljande dag. Så när de gick ut så blev det lite rabalder i studion, för att journalisterna försökte få fatt i dem och de hade några säkerhetsvakter där, och sen så tog de sig ut. Och sen så hade ju Jan Emanuel fixat en helikopter då som de åkte iväg i, vilket jag tycker är ganska roligt, men det är också knasigt och lite kitschigt. Så de mediala reaktionerna på det här har ju varit då väldigt intensiva. Men som sagt, jag fick reda på ganska strax före sändningen att den här helikoptern överhuvudtaget kom. Det är ingenting som jag eller mitt team har någonting att göra med, men det är därför det blev lite rörigt. Och vi hade inte ens riktigt bra kameror för att följa med ut där när de gick ut ur studion på baksidan. Så vi fick ju inte de bästa bilderna, utan det var TV4 som tog dem, vilket jag är lite tjurig för. Men jag tänkte dela med er några av de mediala reaktionerna på det här. Och här har vi då till exempel i P1 så lät det så här. Hans YouTube-kanal. När andra var, tror jag, politiker och jag vet inte riktigt vilka det var. Och det vi gjorde var att vi satt och tittade på debattören Henrik Jönssons YouTube-kanal när han intervjuade Sara Skyttedal och Jan Emanuel Johansson. Jaha, de var inte där själva? Jo då, de var på plats och vi satt och tittade på den här stora soffan där de här tre människorna satt på en scen. Sen tog ju Sara Skyttedal och Jan Emanuel den här stora soffan frågor efteråt, utan de gled iväg och gjorde en otrolig sorti, får man väl säga, eftersom de klev in i en helikopter och åkte iväg. Och det här var för att lansera någonting som heter Folklistan. Ja. Det låter snarare. Ja, men det var alltså inte jag som lanserade, och jag stod inte precis bakom deras parti, men gjorde då intervjun. Jag tyckte att reaktionen var ganska talande och rolig. Men nu ska vi hoppa in här och se om det finns några andra frågor. Här ska vi se. Är det rimligt att ha civil courage efter skjutningen i Skärholmen, skriver John P. Barn och ungdomar beter sig som att de äger tunnelbanor, bussar och andra offentliga rum. Vad tycker du man ska göra som privatperson?
Alltså, allvarligt talat, det här är en så allvarlig fråga. För att jag skulle uppmana människor att inte konfrontera några av de här personerna, gängmedlemmarna, ungdomarna överhuvudtaget. Därför att vi ser att de är livsfarliga, att de är beväpnade. Och konsekvensen av det blir ju dessvärre då att vi upprättar en form av kriminell aristokrati. Där de kan bete sig hur som helst och göra vad de vill för att de är beväpnade och vi är rädda för dem. Jag är ingen anhängare av att folk ska bygga upp privata våldskapital och gå bara beväpnade på stan. Men det här måste åtgärdas polisiärt, omedelbart. Alltså, man behöver statuera exempel. Plocka in de här människorna direkt och med väldigt, väldigt hårda straff. Se till att stävja den här utvecklingen. Och jag hoppas verkligen att det går, för det är förfärligt. Ska vi se, vad är det folk skriver här? Ska vi se. Fråga, vad händer med energiupproret? Saknas 40 000? Ja, energiupproret som finns både på nätet och som en ganska stor Facebookgrupp har ungefär 60 000 medlemmar. Målet var att vi ska nå 100 000 personer. Det är fortfarande full aktivitet i den Facebookgruppen och jag uppmuntrar er att gå dit och bli medlemmar och tipsa andra människor om att bli medlemmar. Nu är det så här, det här känns lite tråkigt att säga, men allting tyder ju på att till kommande höst-vinter kommer vi antagligen att få ganska allvarlig effektbrist, om jag har förstått siffrorna rätt, på grund av en mängd olika orsaker. Och då kommer antagligen den här frågan att blossa upp på nytt, och då tror jag att det är antagligen i den vevan vi går i mål. Så att jag tänker mig att energiupproret kan eventuellt vara en positiv kraft till kommande valrörelse. En del av de här puckarna måste man tänka långsiktigt med. Goldcoin People frågar en fråga om mat. Vad föredrar du? Lasagne, köttbullar med potatismos eller rotmos med fläsk? Jag är ju glutenallergiker, så att jag äter inte så mycket lasagne. Men jag tycker väldigt mycket om både köttbullar och med potatismos och rotmos med fläsk. Chess Company frågar, vad tycker jag om folklistan? Jag har inte bildat mig en någon slutgiltig uppfattning, för att jag tycker inte att de har presenterat tillräckligt mycket av sin politik än. Så att jag väntar med spänning på att få höra mer om vad de egentligen vill göra för någonting. David Häggström frågar, har du sett videoklippet när Magdalena Andersson får hård kritik från Mikaels syster och andra uppgivna människor i skärmen? Ja, jag har sett det. Och det klippet kommer att vara med i den videokrönika som jag arbetar just nu, som handlar om gängkriminaliteten och just den här tragedin i synnerhet. Jag har sett det, och på något sätt beundrar jag hur de sa ifrån. Därför att den här politiska opportunismen att alltid dyka upp i de här sammanhangen för att syna, det är ju ett politiskt spel. Det är vad som kallas a photo opportunity. Och personligen, jag kan finna just den typen av partipolitisk estetik som fullständigt vämjelig. Det är inte bara det att den är inte autentisk, utan den är även cynisk i det att den kapitaliserar på olika typer av tragedier för att vinna politiska poäng. Ja, man kan tycka vad man vill om det, men det var bra gjort av dem. Ljudet är okej, senare, det var ju jättekul. Tack Andreas Jonsson för din generösa stöd av kanalen. Här har vi någon... Mantiquity. Om privatpersoner inte får beväpna sig och staten inte tänker lösa problemet, är det rimligt att bara vänta på att staten, som aldrig löst något problem, plötsligt ska ta en ny skepnad? Du, det är en bra fråga. Det är en mycket bra fråga.
Min grundhållning är dock att vi måste hålla oss till lagen. Om vi inte håller oss till lagen utan plötsligt bygger upp privata våldskapital riskerar det att leda till en förfärligt kaotisk situation. Utan istället bör man i min mening mycket skarpt driva på för demokratisk förändring. Och man bör också minnas att det är långa ledtider på förändringsprocessen. Nu tror jag att det kommer att krävas avsevärt mer och avsevärt tuffare lösningar än de som vi har sett hittills. Men den sittande regeringen har i alla fall börjat röra sig i rätt riktning. Och det här kommer jag också diskutera i videokrönikan som kommer nästa lördag. Ska vi scrolla ner här och se vad det finns mer. Tror du att högerregeringen kommer att få ordning på gängen? Helt ärligt så vet jag inte. Det är inte säkert att de politikerna som vi har just nu är de som kommer att klara av och trycka tillbaks det här. Det är möjligt att det kommer att krävas ändå hårdare nypbruk så att det kanske krävs en ny generation politiker. Men att man i alla fall har börjat röra sig i rätt riktning, det är önskvärt. Och about damn time. Alexander frågar vem bysten här är. Det är ju jag själv. Och jag har alltså en scen-setup här som är egot och mig själv. Och så här har jag en dödskalle som jag har fått. Den är handgjord smide från Tanzania som jag fick från min pappa. Så att jag ser ju det här som ett memento mori. Här har vi fåfängen och här har vi döden. Så att man ska komma ihåg sin dödlighet för att då ha en autentisk närvaro och respekt för sitt eget liv. En liten symbolik. Vad är din ideologi? Frågar Ukra Republic. Ja, det kanske lättare sagt än gjort att sätta fingret på det. Jag har ju återkommande kallat mig själv libertarian, men jag ska i ärlighetens namn säga att jag är inte överförtjust i den beskrivningen, för att det innehåller en massa saker som jag inte är 100% bakom. Men det har varit ett begrepp som jag använt för att det är lättförståeligt och att det ligger ganska nära där jag är. Jag brukar beskriva mig själv som frihetlig eller oberoende frihetlig. Men är egentligen vad som brukar kallas den klassisk österrikisk marknadsliberal. Så tillvida att jag anser att det bör vara så lite stat som möjligt och så mycket plats för individen som möjligt. Så att jag vill ha låg skatt, stort egenansvar och ett starkt civilsamhälle där människor frivilligt skapar sammanslutningar och lösningar på samhällsproblem. Ska vi se här. Ja, precis, klassisk liberal slifty. Vad tycker du om direkt demokrati på kommunal, regional eller nationell nivå? Alltså, säg så här. I och med digitaliseringen så har vi ju ökat förutsättningarna både för medborgarna att hålla sig ajour och vara insatta i olika typer av frågor. Men vi har också ökat betydelsen av enskilda individer rent politisk. Alltså de stora breda partierna speglar i ganska stor utsträckning industrisamhällets organisationsformer där det är liksom väldigt stora grupper människor som arbetar i industrin och i liksom fabriker och produktionsindustri och liknande, vilket då speglas av stora politiska partier med många olika schatteringar inom. Men vad som har hänt på senare tid är ju att individen har lyfts fram som mer och mer betydelsefull. Jag tycker det är en intressant utveckling att följa. Jag tror inte att man kan göra drastiskt, bara göra om allting till direktdemokrati. Det blir antagligen ohanterligt för människor att sätta sig in i alla frågor. Det är därför vi har en representativ demokrati. Så att grupper av människor kan välja enskilda individer och grupper, listor, partier då, som företräder och är specialiserade på att kunna vissa frågor och behärska den materien.
Men utvecklingen i individualistisk riktning följer jag med intresse och tycker är ganska bra. Jag avbokade Medborgerlig Samlings upptaktsmöte, ja. Och det gjorde jag bland annat därför att jag behövde kunna göra den här livesändningen. Eftersom jag inte har hunnit göra en videokrönika den här veckan och inte vill svika mina tittare. Så att eftersom jag jobbade hela veckan med att göra flera avsnitt av 100%. Så jag beklagar det och jag hoppas kunna gottgöra det genom att komma och träffa människor från Medborgerlig Samling snart i framtiden. Pierre undrar om jag skulle kunna klippa upp en liten video om hur arbetet går till när jag gör en lördagskrönika. Fattar inte hur du lyckas med det. Nej, det fattar knappt jag heller. Det är en väldigt, väldigt intensiv process. Jag vet inte om jag kommer göra en video om det. Det passar inte riktigt min kanal. Men om det är någon där ute som jobbar med video som vill göra en intervju med mig om hur det funkar, så kan vi säkert styra upp det och sätta ihop någonting. I grund och botten så är det är en process som i stort sett är ett heltidsarbete. Jag brukar välja mitt ämne på måndagar. Eller till och med redan på söndagar. Sen så gör jag research under måndagen, läser allting som har liksom skrivits, all media, och även under halva tisdagen. Sedan så börjar jag skriver tisdagen, onsdagen, spelar in min video på onsdag kväll eller torsdag morgon. Gör handover till Jonathan som är min videoredigerare. Och sen så klipper han filmen utifrån ganska detaljerade instruktioner som jag har skrivit i mitt manus. Där jag ofta sätter in så att här ska det vara en sån bild, här ska det klippet. Jag har också redigerat fram så att jag har de klippen i en timeline. Vi jobbar i Final Cut Pro X. Och sen så klipper han ihop filmen. Jag får oftast då en rough cut på fredag kväll som jag sedan lämnar feedback på. Och sen så tar Jonathan den sista vändan och ser till att videon är uppladdad oftast innan midnatt. Och sedan så hoppar jag ur sängen klockan 06.30 i alla fall. Och förbereder lanseringen av videon varje vecka. Och sen så är jag lite ledig på lördag eftermiddag innan jag börjar tänka på nästa video på söndagen. Så att det är faktiskt så det ser ut varenda vecka för mig. Hax kan intervjua dig. Ja, Hax tycker jag om. Han är mycket trevlig. Frihetsfront-kille. Här frågar Riksfan, legalisera cannabis? Ja, naturligtvis. Så tycker jag att det är närmast löjeväckande att Sverige har en så primitiv debatt kring droger. Det är inte konstruktivt att den här väldigt liksom lukrativa marknaden ges bort till gängen som tjänar stora pengar på det här. Och att människor som bör vara fria att välja vilka rekreationsprodukter de konsumerar själva då ska göras till brottslingar på grund av någonting så töntigt. Det här förordar jag verkligen att vi måste höja kunskapsnivån i det svenska samhället vad det gäller droger. Märk väl att jag är alltså inte heller någon propagandist. Det är inte så att jag uppmanar människor att ta droger, det tycker jag inte heller. Jag tycker bara att det är en dålig idé att ha det kriminaliserat. Ska vi se här. Linus Gulliden, tack för ditt stöd av kanalen. Kommer vi inom en snar framtid att se dig som kandidat för riksdagen? Eller tror du på störst påverkan utanför riksdagen? Nej, vi kommer inte att se mig som kandidat till vare sig riksdagen eller EU-parlamentet. Jag håller mig borta från partipolitiken. Jag tror att jag är som mest effektiv om jag agerar blåslampa i rumpan på politiker genom att höja temperaturen i olika frågor och tillsammans med er som tittar vara med och påverka debatten den vägen. Ja, det är flera som frågar det här. Ja. Nej, jag kommer inte att vara sig ta ställning partipolitiskt. Jag tycker nästan aldrig att några partier är tillräckligt bra. Det blir alltid en massa kompromisser. Så att jag passar inte i partier. Vad tror du om folklistans chanser att lyckas? Ja, men det är ju en bra fråga. Och mitt svar där är att det är inte alls omöjligt att åtminstone en av dem lyckas komma in. Och det här säger jag i ljuset av
dels att valdeltagarna till Europaparlamentet är ganska lågt. Så det krävs inte alls lika många röster. Dessutom är det så att Jan Emanuel har väldigt stor följarbas i sociala medier och kan kanske få en del soffliggare att gå och rösta och antagligen även plocka en del röster från andra partier. Det kan bli alla möjliga konsekvenser av det här. Så det ska bli mycket spännande att följa. Det är inte omöjligt, men det kommer nog att vara tufft. Hur ska vi förstå den demokratiska processen bakom lagförslaget om juridiskt kön? Ja, det är ju en bra fråga. Jag har träffat väldigt många moderater i den här frågan och det är ju nästan ingen som verkar tycka att det här är en bra idé. För de av er som inte vet så kan ni gå tillbaka och titta på min senaste video som handlar alltså om vad som i folkmun kallas den nya könslagen då, som handlar om rätten primärt för unga, väldigt unga människor att få lov att ändra sitt juridiska kön, vilket då alltså inte är en operation utan helt enkelt om man är född kille men känner sig som tjej så kan man få ändra sitt juridiska kön så att man i lagens ögon då blir en kvinna. Och det här öppnar upp för alla möjliga olika typer av konstigheter och jag har gått igenom det här i detalj så hoppa in och titta på den videon om ni vill veta mer om det här. Det politiska spelet bakom framstår, om jag ska vara ärlig, mycket märkligt. Man påstår internt att man inte riktigt har önskat det här förslaget men att det har varit eftergifter för att hålla ihop regeringsunderlaget. Jag kan inte bekräfta om det verkligen är sant. Det verkar som att det har funnits en liten klick människor inom Moderaterna som har faktiskt velat ha det här knasiga förslaget och drivit på. Och det ser ut dessvärre som att det också kommer att gå igenom nu i veckan i riksdagen för att det redan är uppgjort. Så att här, för att parafrasera den gamla finansministern Kjell-Olof Feldt, könslagen är ett jäkla skit men nu har de baxat det ända hit. Ska vi se om det finns några fler frågor. Ja, här kommer det här igen. En kille som heter Martin skriver, gäspar hela vägen till banken när någon diskuterar frågan. Det där har jag ju verkligen fått äta upp och det förtjänar jag väl i viss mån. Det är alltså en gammal intervju för flera år sedan där jag avfärdade kriminalitetsdiskussionen genom att jag ville fokusera på pullfaktorerna, alltså de delarna i det svenska samhället som drar till sig kriminella element. Så jag vill prata om istället skattesänkningar och liksom minskade bidragssystem. Och sen så uttryckte jag det där på ett sätt som inte blev bra för att jag var orutinerad. Så att där fick jag mig, det är väldigt många som har hållit på och liksom använda det här som en slags indikation på att jag inte skulle ta kriminalitetsfrågan på allvar. Det är inte sant. Jag skrev faktiskt en artikel redan 2017, ett år innan den där dåliga intervjun, som handlade om ett inbrottsförsök som jag själv råkade ut för, där en polis sa till mig då, helt ärligt, bo inte i Malmö, som dessutom blev en av de mest publicerade, delade texterna 2017. Så jag ber om ursäkt för det dåliga citatet i den där intervjun. Det är viktigt att man är väldigt tydlig när man kommunicerar. I övrigt så, ni som följer min kanal har ju sett hur jag rapporterar om kriminaliteten under de senaste 5 åren. Så att jag tror att det är ganska tydligt vad jag står i frågan. Är inte 100% övertygad om mitt ställningstagande. Står polisen på medborgarnas sida eller på de kriminellas? Min mening är att den svenska polisen gör ett jättejobb. Ett otacksamt jobb, ett farligt jobb och ett mycket, mycket viktigt jobb. Ur mitt perspektiv är det helt uppenbart att polisen står på medborgarnas sida och hjälper oss och beskyddar oss. Men vi skulle behöva mycket fler poliser, framförallt i yttre tjänst, som kan hjälpa till att trycka tillbaks gängkriminaliteten. Så att det är en tuff utmaning. Och jag vill faktiskt uppmana alla som sitter där hemma att stötta polisen. Ge dem en klapp på axeln. Det förtjänar de, våra vänner i blått.
Sven säger, vad tror du om den svenska borgerlighetens framtid? Känns som att det går neråt. Ja, det är svårt att säga. Opinionsläget är ju inte jättestarkt för Moderaterna och jag tror heller inte att den här knasiga könslagen gagnar dem något vidare. Däremot så man har gjort en del bra saker. Man klarade av NATO-medlemskapet, vilket var utmärkt. Man håller på att driva igenom en massa åtgärder för att få till hårdare tag mot de kriminella. Så att egentligen så är den nuvarande regeringskonstruktionen i min mening med Sverigedemokraterna som en lite radikalare utombordsmotor för en då lite ängsligare borgerlighet inte helt oäven. Sen så var det där landar någonstans, det är nog ett tufft opinionsläge i kommande val, det tror jag. Så att det finns ju en risk att vi då kan få en ny vänsterregering än en gång stöd på Miljöpartiet. Och det är ju just detta som jag skulle betrakta som den största katastrofen om MP får inflytande igen. Kan man tänka sig att absolut säkerhet borde gå före rättssäkerhet när det kommer till kriminella gäng? Nej, alltså det finns nog ingenting som är absolut säkerhet. Och det finns en sån här ett gammalt citat från en av The Founding Fathers i USA. Kan det ha varit, ni får rätta mig i kommentarsfältet, jag tror att det kan vara Thomas Jefferson som sa där, eller Benjamin Franklin. Att den som är beredd att offra sin frihet för säkerhet varken förtjänar eller kommer få endera. Vilket innebär att man ger upp sin frihet, tryggheten är ofta, kan vara illusorisk, och sen så innebär det istället att man då får väldigt stor repression. Och det där är en riktig grej som man ska ha med sig, att man måste även tänka på att alla befogenheter som vi ger till staten också kan användas när staten styrs av våra egna meningsmotståndare och politiska fiender. Så jag brukar säga att när man tänker så här, ja, staten måste få lov att göra det här och det här och det här för att lösa problem som jag tycker är viktiga. Då måste man också tänka, hur skulle det kännas om det var miljöpartister som hade de här vapnen för att ge sig på medborgarnas rättigheter? Så det måste alltid balanseras. Min hållning är dock entydig, och det är att i nuläget så är alltså frihetsinskränkningen för medborgarna av att vi har en kaotisk kriminalitetsutveckling i det här samhället värre än den repression som man föreslår för att bekämpa kriminaliteten. Det är alltså värre att bara utsättas för en skenande kriminalitet än att göra vissa typer av inskränkningar. Men man måste hålla ögonen på det där hela tiden. Det är inte beslut som i min mening bör fattas lättvindigt. Varför jag inte blir statsminister? Nej, jag har inte tålamod och jag har inte orken att göra det jobbet. Jag tror att jag är bättre på att vara en fristående röst och debattör. Vad kan vi som medborgare konkret göra för att sätta press på politikerna så att det faktiskt händer någonting? Ja, alltså det lättaste sättet att sätta press, det är ju att skapa, liksom bidra till att skapa stor opinion. Och det är att rösta med fötterna, så att säga. Att helt enkelt lämna partier och att även driva på i sociala medier, att göra det medialt med andra människor man träffar. Nu ska vi se, tack Ranung Östensson för ditt stöd av kanalen. När du började din YouTube-karriär hade du åsikter som jag inte delar. Hur mycket håller du med ditt gamla jag idag? Ja, men så här är det. I grund och botten, eller först och främst så vet jag faktiskt inte riktigt vilka åsikter det är du syftar på. Mitt grundpatos har hela tiden varit liten stat, stor medborgare, lite styrning, stor frihet. Detta är mina ideal eftersom jag tror att de bäst gagnar civilisationens utveckling, vilket är
min stora passion, att se samhället, människan och vår civilisation utvecklas med ny teknologi, ny filosofi, nya idéer. Däremot så tror jag inte att vara ideologiskt statisk bör tas som intäkt för att man har hög integritet. Tvärtom så tror jag att man uppvisar nyfikenhet och engagemang genom att vara beredd att ompröva sina åsikter. Så att ha ett måste av plasticitet i förhållande till saker och ting, det tycker jag är ett styrkebesked. Och människor som vågar äga det och säga att ja, men innan tyckte jag så här, nu har jag lärt mig mer, nu har jag nyanserat min fråga. Jag har till exempel gjort det i invandringsfrågan. Som där jag inledningsvis hade en mer principfast, liksom libertariansk hållning som handlade om att jag menar att man bromsar bäst migrationskaos genom att dra tillbaks pullfaktorer. Alltså bidragssystem och gräddfiler och sånt som gör det attraktivt för människor att ta sig till vissa ställen och då är liksom socioekonomiska anledningar. Sedermera har jag liksom jobbat med den här frågan och identifierat att kulturfaktorn här är mycket, mycket större. Det är sega strukturer som tar lång tid att ändra. Vi måste försvara den liberala demokratin, alltså respekten och toleransen för varandra. Det är som Karl Popper kallar det här för toleransparadoxen. Att man bör ha nolltolerans mot de intoleranta. För att börjar man tolerera intoleransen så kommer de intoleranta att avskaffa toleransen. Så därigenom så tycker jag att man måste ställa mycket högre krav. Vi behöver ha en integrationspolitik som innebär att människor anammar de här grundläggande demokratiska värdena och inte håller på med liksom egna klansystem och egna rättssystem och liksom hedersförtryck och en massa saker som jag tycker är faktiskt demokratiskt förkastliga. Så där har jag nyanserat min frågeställning. Jag tycker fortfarande att man bör ta bort pullfaktorerna, men jag har kompletterat det med det där. Aitby skriver här: du pratar mycket om att hålla god ton och att du inte accepterar hot eller rasism i dina kommentarsfält. Upplever du att du själv får mycket hat och hot från andra? Nej, det upplever jag inte alls. Jag har en känsla av att folk gärna faktiskt förstår upp mängden hat och hot. Det är klart att det är en massa människor som skäller på mig i sociala medier och sådär. Men det måste man tåla om man håller på att uttala sig i offentligheten hela tiden. Det tycker inte jag är så himla konstigt. Och en del människor kommer att gå lite över gränsen och säga liksom ganska hemska saker. Jag tycker inte det är någonting att hänga upp sig på. Däremot är det så att det är väldigt många som tittar på mig så att jag har skyddad identitet. För att det finns alltid en liten promille av människor som är lite knäppa på riktigt. Men generellt ska jag säga att jag känner mig ganska universellt älskad och kan nu med mitt frihetliga budskap förekomma i nästan alla olika sammanhang. Vilket jag tycker är kul och bra för att jag gillar människor och jag har högt i tak och tycker även det är roligt att möta meningsmotståndare i respektfull samtal och debatt. Så att jag vill verkligen företräda och uppmana er som tittar att också vara just respektfulla, artiga, nyfikna i att möta även meningsmotståndare. Och jag tycker att det brukar funka väldigt bra. Varför tycker du att transpersoner ska kvoteras in i polisutbildningen? Det tycker inte jag. Jag tycker inte om kvoteringar överhuvudtaget. Jag tror på meritokrati. Att den person som är bäst lämpad för jobbet ska få göra det. Inte såna identitetspolitiska idéer som kvoteringar. Har du blivit mer konservativ med åren? Ja, lite grann skulle jag säga. Rakt av. Och jag har också läst mer om konservatism. Och har nu över kanske den senaste femårsperioden en mer nyanserad förståelse av
konservatismen. Så att det finns väldigt bra bitar. Jag skulle säga jag är fortfarande mest frihetlig, men det finns bra bitar och, i konservatismen också. Tack Thomas Brannelid för ditt stöd. Björn frågar här, vad tycker du om Jens Nylanders fantastiska kartläggning av kommunernas slöseri? Jag tycker att Jens Nylander är fantastisk. Han gör ett enastående jobb. Jag har pratat med honom ett par gånger och vill egentligen göra någonting tillsammans med honom, men vi har inte riktigt hunnit få ihop det än. Men jag uppmanar alla, följ honom i sociala medier. Han gör ett fantastiskt jobb och är jättebra. Hur tycker du att man ska konfrontera klimatradikaler på ett bra sätt? Hur kan man undvika att kränka dem? Ja, att undvika att kränka dem är nog svårt, för att många av de här människorna som jag upplever att jag, som jag möter i sociala medier upplever du i sig att vara en kränkning att man inte går med på exakt alla av deras väldigt radikala förslag. Så att de kommer nog att bli kränkta. Däremot så tror jag att man bemöter dem bäst genom att vara kunnig, att vara påläst och att också kunna förklara ekonomiska processer. För min övergripande erfarenhet är att klimatrörelsen har mycket begränsad kunskap om hur ekonomi fungerar. Och betraktar i princip när man anför ekonomiska liksom argument som att oh, hur kan du sätta pengar för liksom, när vi står inför jordens undergång? Det är ju inte riktigt sant. Ekonomi är alltså det vetenskapliga system vi har att beskriva resurshantering. Och en del av de här väldigt liksom radikala önskemålen som klimatrörelsen har leder ju då till sekundärkonsekvenser i samhället. Om det plötsligt inte finns tillräckligt med energi så faller produktionen av vissa saker ihop, vilket gör att kanske till exempel basvaror som vissa typer av mat blir väldigt hög inflation, det blir väldigt dyrt, vilket kommer att leda till väldigt mycket kaos i samhället. Samma sak vad det gäller energi. Plötsligt om du inte kan hålla det ordentligt varmt hemma, då kommer folk ytterst att gå ut och hugga ner träden för att kunna göra upp eld, liksom, vilket blir problematiskt. Så att mitt råd för att bemöta klimatrörelsen är att vara mer påläst. Och det är inte jättesvårt att vara det, för att de kan väldigt, väldigt mycket, ofta om några specifika saker, men nästan ingenting om nästan allting annat. Då ska vi se här. Ser du grindstäder i Sveriges framtid? Okej, det är alltså då gated communities. Ja, det tror jag är konsekvensen av den utveckling vi ser nu. Och det är beklagligt. Men i takt med att jag ser ingen snabb förändring i kriminalitetsutveckling. Det här är en seg, farlig strukturutveckling som vi är i nu. Så att, vad tror du att polarisering som du bidrar till kostar samhället idag och i framtiden? Harald Depter säger detta. Jag tycker väl rent generellt att jag inte bidrar till polarisering, utan snarare faktiskt alltid uppmuntrar till ett respektfullt utbyte. Så att polarisering tycker jag är en dels kanske ett lite slitet begrepp som har överanvänts lite grann för så här politiska motsättningar. Men i övrigt så tycker jag nog att de som främst driver på polarisering är nog hela det identitetspolitiska spektrat inom kulturkriget, som då på ett ganska försåtligt och nedlåtande sätt antagoniserar en betydande del av liksom den gräsrötterna i landet, då genom att påstå att de på något sätt är obildade, förstår inte vikten av olika typer av väldigt progressiva, radikala identitetsfrågor, allt från trans till postkoloniala teorier och sådär. Så att jag betraktar nog mig själv som borgerlighetens mitt, personligen. Alltså, jag är varken liksom långt ut i den socialliberala vänsterflygen där liberalerna ibland huserar, och jag är inte heller långt ut i den nationalistiska högern, utan jag är
jag är i mitten och försöker göra vad jag kan för att ha en respektfull och artig dialog. Så att jag skulle nog säga att jag är nog snarare en avpolariserande effekt. Ska vi se om det finns några fler frågor. Vad, då ska vi se. Andreas the Great, tack för ditt stöd, skriver här. Vad tror du är grunden till partiernas förfall? Är det väljarnas eller politikernas fel? Ja, men det där är en bra fråga. Och vi kan väl konstatera att politiken idag ser helt annorlunda ut än vad den gjorde på 70-talet. Dels så har digitalisering påverkat hur politiker beter sig, för att på 70-talet så kunde inte folk kolla vad de sa lika lätt, så att det var på den tiden lite lättare att komma undan med felsägningar och sånt. Nu blir det en skandal direkt. Om jag ska spekulera lite grann i den här frågan angående politikernas kvalitet, så upplever jag att de som vi har idag generellt faktiskt är lite svagare allmänbildningsmässigt än vad det var förr. Än vad människor var förr. Och det är nog ett resultat av hela samhällets utveckling. Jag menar, om man tittar på hur socialdemokratin ser ut idag, om man jämför liksom Olof Palme och Per Albin Hansson, som på många sätt var retoriska, eller Tage Erlander för den delen, liksom retoriska giganter, med liksom Stefan Löfven och Magdalena Andersson, som är betydligt klumpigare i sin kommunikation, så tror faktiskt jag att det är ett resultat av det samhällssystem som deras egen politik har skapat, där man har ett mediokritetsideal som man hyllar, och det frambringar medelmåttiga människor med medelmåttiga kunskaper, med en medelmåttig bild av tillvaron. Sedan så är det ju också så att i den här miljön, det är liksom de mest begåvade människor som jag känner vill inte gå in i politiken. Därför att då måste man baxa runt alla de här jobbiga medelmåttorna, och det är väldigt utsatt för, blir väldigt utsatt för kritik och påhopp hela tiden, och tjäna ganska lite pengar jämfört med vad man kan göra om man är en begåvad, framgångsrik person inom den privata sfären. Är du orolig över andelen personer som tror på konspirationsteorier? Nej, jag är inte så orolig över det. Jag tror inte det är så jättemånga som gör det, även om det förekommer sånt här. Min bild är att människor i allmänhet är ganska kloka och blir klokare av att kunna konsumera mer olika medier och läsa och ta del av fler olika informationskällor. Ska vi se här. Det är jättemycket som händer i chatten och det är ju jätteroligt. Då ska vi se. Här har vi Pekka Sivonen. Provar igen. Hur ser du på Hamas och Mellanösterns situationen i bland annat Gaza? Det är förfärligt att det är krig. Krig är hemskt. Och det vore önskvärt om man fick bort Hamas, som är en terrororganisation, så att det kunde bli fred mellan den palestinska befolkningen. Oj, jag har glömt att stänga av mina sms. Ska jag så? Hur mycket av skatterna i Sverige är rent slöseri? 10%? 70%? Det är en bra fråga och jag har ingen siffra för att svara på det. Däremot så är det ganska tydligt att det räcker inte att alltid bara ta ut mer skatt. Av flera anledningar. Dels har vi den här grejen att går skatten allt för högt, så kommer det till sist inte in mer skatt ändå. Därför att samhället blir så improduktivt. Alltså incitamentstrukturerna för att generera värde, skapa värde, blir så låga att folk slutar helt enkelt jobba. Och det andra är att bara ösa pengar in i förvaltningen på olika sätt är inte nödvändigtvis någonting som alltid gör saker och ting bättre heller. Det finns en övertro i min mening bland i synnerhet vänsterpolitiker på att
allting är liksom en ekonomisk fråga, och tar man bara ut mer skatt och öser in mer pengar i sjukvården, mer pengar på polisen, så kommer problemen att lösas. Jag tror i minst lika hög grad att det här är en fråga om liksom att det behövs ett grundläggande reformarbete, en effektivisering. Och det är ju ställt utom allt tvivel att vi blöder pengar. Och igen, jag kan gå tillbaka till den fantastiska Jens Nylander som visar precis hur många liksom hundratals miljoner kronor som bara läcker iväg i olika typer av helt vansinniga projekt och liksom präglade av nepotism och annat. Ursäkta. Då ska vi se. Tror du på klimatalarmisternas domedagsagenda? Jag vet inte exakt vilken domedagsagenda, men jag tror att klimatrörelsen är väl eldfängd i sin angreppsmetodik. Jag tror att det är helt rimligt att ta hållbarhetsarbete på allvar. Men jag tror att det är jättedumt att lägga ner kärnkraftverk hux flux samtidigt som vi ska elektrifiera samhället. Jag tror inte heller att man behöver ha akut panik. Jag tror inte att panik är ett bra tillstånd att fatta beslut i. Så att jag manar alltid till lite tillförsikt. Det ordnar sig nog om vi jobbar tillsammans. Hej min danske vän Henrik, vad trevligt att se dig där och tack för ditt stöd av kanalen. Harry säger tack för dina gedigna lördagsinlägg. Tack Harry för att du tittar, jättekul att höra. Erik Gärs, tack för folkbildningen. Men gud vad glad jag blir att se så mycket positiva tillrop här i kommentarsfältet. Det är jättetrevligt. Lotta frågar, är det inte att sälja ut sin frihet mot trygghet att gå med i NATO och även EU? Ja, det går att argumentera på det sättet. Men som sagt, allting är ju avvägningar. Och i min mening... Så att jag är ju för ett NATO-medlemskap till exempel. Och det är av anledningen att Sverige har inte tillräckliga resurser för att försvara sig själv i ett geopolitiskt läge som är ganska hotfullt. Och att stå utanför en försvarsallians och räkna med att andra länder ändå ska komma till vår undsättning om Sverige skulle få problem, det menar jag är oetiskt. Därför att ska man hjälpa varandra så måste man bjuda till, då måste man också delta i gemenskaper. Vad det gäller EU så tycker jag att det är, liksom, det är förfärligt byråkratiskt och kladdigt, och jag är väldigt kritisk till väldigt många saker inom EU, och jag skulle vilja se ett mindre, mer fokat EU. Men den gemensamma marknaden är en bra sak. Och här finns en intressant observation som jag gärna vill dela med er. Alltså... När jag var ung och vi liksom röstade om EG eller EU, liksom, så då var det här ett högerprojekt. Högern ville gå med på grund av den gemensamma marknaden och den fria rörligheten inom Europa. Att man bara kan hoppa på tåget och åka ner till Tyskland utan att behöva ha med sitt pass som det var när jag var liten. Sedan så har högern blivit mer skeptisk till EU, för det har visat sig att det är en stor överstatlig byråkrati. Och nu har vänstern blivit den stora anhängaren av EU. Och det speglar ju det här att ja, men nu är det mycket stat och mycket beslut. Så att, jag förstår precis den problematiken. Men jag tror att NATO-medlemskapet är nödvändigt och positivt. Och EU-medlemskapet är kanske någonting man bör titta på att omförhandla, som vissa säger, liksom, att få en bättre deal eller så. Jag vet inte, men den gemensamma marknaden, den vill vi nog ha kvar, tror jag. Vad tycker du om arkitektupproret? Skulle vara intressant att höra dig intervjua Mikael Diamant. Jag känner inte Mikael Diamant. Jag har sett arkitektupproret flyga förbi i mitt flöde. Och jag är inte arkitekt, men jag kan väl konstatera att en del av de här
lågkostnadseffektiva modernistiska byggnaderna som smälls upp överallt kanske inte är mitt romantiska ideal i världen. Och det kunde vara önskvärt att få in en större och bredare palett av arkitektonisk kreativitet och kompetens, skulle jag säga. Tack för din kanal, tack för att du tittar. Ah, Pompa frågar, vad säger du om Javier Milei då? Kommer han lyckas vända skutan? Javier Milei är ju fantastisk att följa. Det är en jätteintressant figur. Och jag ska säga att jag och mina medarbetare arbetar stenhårt för att försöka få en intervju med honom. Det är inte alls säkert att det är möjligt. Han är ju väldigt upptagen och numera the big boss i Argentina. För de av er som inte vet så är alltså Javier Milei en principfast libertarian som försöker rädda Argentinas samhälle och ekonomi med frihetsreformer. Och det har väl gått ganska bra. Han överlevde de första 100 dagarna. Det var många som trodde att han inte skulle göra det. Och en del av de här reformerna börjar se ut att få effekter. Så att jag är väl försiktigt optimistisk och mycket engagerad i att följa det där. Ramona Fransson, stort tack för ditt stöd av kanalen. Ska vi ta bort kronan och kommer vi ha euro här, tror du? Jag hoppas inte det. Låt oss behålla kronan. Jag ser inga förutsättningar eller något behov av att byta valuta i Sverige just nu. Bip Bop, tack för ditt stöd av kanalen. Hur ser du på att det kommer ta minst 8 år att gå ur EU? Det är att ni vill skriva in EU-medlemskapet i vår grundlag. Jag har ingen stark åsikt i den frågan, men man kan vara återhållsam med vad man skriver in i grundlagen rent generellt. Alltså, därför att skriva in en massa saker i grundlagen känns ibland för mig. Till exempel, för ett par år sedan så ville man skriva in public service finansiering i grundlagen. Det tyckte Hanna Stjärne då, som är vd för SVT, var en bra idé. Jag tycker att det är knäppt, för att det blir som ett sätt för politiker med en viss åsikt att immunisera sin egen politik mot reformarbete. Så att det finns fog för att vara återhållsam med det. Oskar Engström, vad tycker du om arkitektupproret igen? Ja, jag har redan svarat på den frågan. Oj, nu har det nästan gått en timme här. Vad säger ni som tittar? Har ni fått nog av mig? Bör det bli dags att knyta ihop säcken här? Eller finns det några fler frågor? Vill ni att vi ska köra en liten stund till, så kan jag göra det. För det är trevligt att sitta och snacka med er. Liselotte Bjelke skriver, tusen tack för din mycket pedagogiska och informativa folkbildning varje lördag. I Norge. Vad trevligt att höra. Älskar Norge. Hälsa våra norska bröder och systrar. Don John skriver här, bör public service öppna upp för program som ditt eget? Nej, men det behövs ju inte. Alltså, jag tycker ju i princip att vi bör avfinansiera public service eftersom det inte behövs. Det går, mediemarknaden skulle må bra av att det skapades ett mycket större utrymme för många olika aktörer att existera. Så att det här med att jag skulle gå in och jobba i SVT, jag tycker inte att det är liksom... Det verkar inte vara en kreativ plats för att skapa bra och nya saker. Och dessutom så tycker jag att det är principiellt fel att liksom med skatt finansiera en kolossal medieorganisation som får överdrivet inflytande på mediemarknaden. Vad tycker du om Svenska kyrkan, frågar någon här, och är du medlem? Ja, jag är medlem. Jag kommer ju från en lång släkt av präster. Min pappa är präst och för honom, utöver min farfar och jag som är affärsminister, så är vi faktiskt präster hela vägen tillbaka till 1500-talet. Så att jag tycker om kyrkan. Jag tycker att den har ett kulturhistoriskt värde. Jag tycker att kyrkobyggnaderna är mycket vackra och att kyrkan också förvaltar många traditioner som jag tycker är värda att bevara. Så att även om man inte är troende så tycker jag att det kan vara
värt att ha kvar vissa saker. Det är på samma sätt som jag är inte royalist heller, men jag tycker det är kul att vi har ett kungahus, så att jag tycker vi kan gott ha kvar det. Jämfört med hur mycket pengar som slösas på andra dumma saker så är det ganska billigt. Lennart frågar, vad anser du om plattskatt? Jag säger, jag tycker att det är en jättebra idé. Plattskatt, låg skatt, nästan så låg som möjligt, tycker jag. Prata vidare, säger någon här. Trevligt, jag beundrar er som har kommit upp klockan 8 för att lyssna på min svada. Så att vi kan köra en liten stund till, sen ska jag springa ner och göra frukost till min familj. Danmark tittar på, säger Carl Heinrich. Hej, trevligt, hälsa Danmark, älskar Danmark. Köpenhamn är en underbar stad. Oj, nu kommer det mycket här, jag hinner knappt läsa. Hur motverkar man skatteslöseri, säger Matte. Ja, det där är ju en utmärkt fråga. Ett sätt är ju helt enkelt att inte låta staten ta in så himla mycket skatt, så de måste hushålla bättre med pengarna. Jag vill ju se just en liten, effektiv stat, snarare än en stor svullen. Och den svenska staten är ju en av de mest skattedopade svullna i hela världen. Men man kan också göra så som Jens Nylander gör, att helt enkelt hitta liksom robusta sätt att granska, så att det finns accountability. Att man ser vart pengarna går helt enkelt, vad som görs med pengarna, så att man kan spåra dem och ha också ett skarpare tjänstemannaansvar liksom, som dämpar slöseriet. Jag tror ju också att många saker som staten idag ägnar sig åt inte ska finnas överhuvudtaget. Jag ser begränsad anledning till att hålla på liksom med mediestöd, pressstöd, kulturstöd, alla de sakerna. Tänker jag att det plockar bort det, skattebefria de sektorer i samhället som man vill stötta istället, så att det uppstår marknader. Det tror jag är mycket bättre. Sluta gnälla om staten. Sverige är världens bästa land. Jag tycker jättemycket om Sverige också, men Sverige har ganska betydande problem, och det är mycket som inte funkar här jämfört med våra nordiska grannländer. Det måste vi erkänna och konstatera, och jag tror den svullna staten är ett av problemen, om jag ska vara helt ärlig. Och de politiker och tjänstemannaaktivister som grasserar inom den svenska staten, så att där håller jag inte riktigt med. Nu ska vi se, här har vi någon som skriver. Prövar igen som libertarian, frågar Thomas Trädgård. Hur ser du på en mer fri syn på vapenägande i Sverige, där man får äga vapen för självförsvar? Är det tokigheter eller liberal pragmatism som du ser det? Jag tycker ju inte att man att enskilda individer ska bygga upp sina egna våldskapital. Det tror jag är farligt. Däremot så är jag ju själv jägare, och jag tycker att det svenska förhållandet till vapenägande är knäppt och osakligt. Och för de av er som vill veta mer om det här, så kan ni faktiskt titta på ett av de tidigare avsnitten av 100%, där jag intervjuade Carl Hedin, som är en framgångsrik entreprenör och jägarentusiast, som behandlades mycket, mycket illa av de svenska myndigheterna. Det avsnittet heter 100% jakt, och det får ni gärna titta på. Thomas Hallberg hoppar in här och gör lite reklam för guldkula, som är alltså champagnen som vi hade i studion sist. Trevligt att den champagnen får lite gratis reklam. Nu ska vi se. Nu verkar det som att chatten här har... Nu kom den igång igen. Den har hängt upp sig här ett tag. Oskar skriver, du har klättrat upp på min första plats över personer i Sverige som inspirerar mig. Men tack snälla, vad glad jag blir. Tack för ditt arbete. Vem eller vilka i Sverige har du som stora inspiratörer för dig? Ja, men vilken bra fråga. I min mening så finns det jättemånga duktiga och
engagerade människor i Sverige som jobbar på olika sätt. Framförallt så är jag ju en entusiastisk anhängare av just de som jobbar lite alternativt och lite självständigt och i privata initiativ. Snarare än liksom alla de här liksom mediestödsmedia och public service och sådär som är väl tjocka och såsiga för min smak. Så att där säger jag väl att jag gillar till exempel Kvartal. Jag tycker att Ivar Arpis Rak Höger är en bra grej. Och mina kompisar i Sista Måltiden är kul. Så det finns en hel palett av bra människor. Och även inom liksom den mer etablerade pressen. För liksom finns det ju skribenter. Jag gillar Peter Wemblad som skriver på Svenska Dagbladet till exempel. Som just nu har en väldigt knasig och intressant fade med Dagens ETC på Twitter, för de av er som vill titta på den. Ska vi se. Jag kommer strax tillbaka. Hej, nu är jag tillbaks här igen. Och jag tänkte faktiskt, det är dags att börja runda av den här sändningen. Och för att ge er lite inspiration så tänkte jag att jag skulle läsa ett citat av ett av mina favoritcitat från George Bernard Shaw. Så att sätt er tillbaks nu om ni har en kopp kaffe och insup denna mycket stora inspiration som den här språklige ekvilibristen formulerade. This is the true joy in life. Being used for a purpose, recognized by yourself as a mighty one. Being a force of nature, instead of a feverish, selfish little clod of ailments and grievances, complaining that the world will not devote itself to making you happy. I am of the opinion that my life belongs to the whole community. And as long as I live, it is my privilege to do for it what I can. I want to be thoroughly used up when I die. For the harder I work, the more I live. I rejoice in life for its own sake. Life is no brief candle to me. It is a sort of splendid torch which I have got hold of for the moment. And I want to make it burn as brightly as possible before handing it on to future generations. Va? Vad säger ni om det? Där har ni någonting att inspireras av. Låt facklan brinna så starkt den kan, medan ni kan, innan ni lämnar över den till framtida generationer. Mina vänner, vi har nått vägs ände för den här lördagsmorgonen. Jag vill tacka alla som har varit här och ställt frågor. Jag ber om ursäkt till dem av er vars frågor jag inte hunnit läsa. Det händer väldigt mycket här och det går undan, så att jag har fått ta ett litet axplock. Men tack för att ni har tittat. Nästa vecka kommer det att hända en massa spännande grejer. Vi spelar in 100%. Make sure att anmäla er så att ni kommer och är publik. Vi släpper det första avsnittet redan på onsdag kväll. Så att notera det. Och sedan på lördag kommer min normala videokrönika tillbaka. Som då kommer att handla om gängproblematiken. Mina vänner, det är lördag morgon. Jag heter Henrik Jönsson. Och jag säger tack för mig. Och tack för att ni har tittat.